Vänta. Nu har vi skinka och så har vi massa duvor. Den älskar att jaga. Ska vi se. Kom igen, jappa, jappa. Så ja. På den vägen. Det var det, ja. Vi tar nästan. Då har vi förbi duvorna också. Ja, det är bra. En duktig duvor. En duktig duvor. Ja, nu behöver vi jaga duvorna ju. Nu jagar skinkan, ja. Kom igen. Jappa, jappa. En duktig duvor. Ja, där försvinner de när de sitter kvar. Kommer tillbaks då. Könsbanan. Så. Nu går vi ut. Ja! Det måste jag vara med på, ja. Bra! Tjena! Ja! Kommer de bakom oss nämligen så. Stanna! Vänta! Vänta! Ja! Du är för duktig du! Bra! Det funkar utan störningar, va? En duktig stanna. Bra med rang, med rang. Åh, vilken fart han har. Bra med rang, med rang.